Ja, hej och välkomna till den här föreläsning nummer två i programmeringsdelen av er introduktionskurs. Den här handlar då om programmering i Python. Jag ska prata lite grann om Lego-labbarna som vi gjorde förra veckan också. Och jag ska säga lite grann om övningstider. Vi har ju labbar nu i datorsalar trots coronan. Grupp 1 imorgon onsdag och grupp 2 på torsdag, och grupp 1 som ni kan se på schemat är i samma sal T004 som vi hade Lego i, och grupp 2 är en sal som heter T117 som är på bottenvåningen längst bort i den korridoren som baksidan av teknikhuset. Låt mig börja då med Legolabben. Jag tänkte säga lite grann om eventuella lärdomar från den då. Om jag delar ut min iPad på det här viset. Och så ska jag väl säga också att det går bra att ställa frågor, antingen med mikrofonen när som helst eller om man skriver det i chatten. Det kan hända att jag missar saker i chatten för jag kanske inte tittar på det fönstret hela tiden. Jag tänkte säga om Legolabben. Det finns ju, som ni kanske märkte då, om jag kan få tyst på det här plingandet. Hör ni att det plingar varje gång som det kommer någon in på mötet här, eller är det bara jag som? Jag hör inget. Nej, okej, okay. Då kanske det är något som bara är lokalt här. Om man tittar på vår, tror ni jag har det, funkar inte. Om man tittar på våran Legobana, eller vår tape som vi kör robotarna på, då finns det, ja, det finns förstås en massa sätt som man kan göra det där på, men det finns ett enkelt sätt och ett krångligt sätt, förutom alla andra sätt. Och det krångliga sättet, det är att man försöker göra en bra bil så att säga, som kör rakt så mycket som möjligt. Och då blir det någonting i den här stilen att man kör en bit i taget och kollar var man är någonstans. Antingen ett ryck, och så kollar man, och ett ryck, och så kollar man, eller att man kör jämnt hela tiden och medan man kör så kollar man, beroende på hur man har gjort. Och sen plötsligt så har man hamnat utanför. Och då kan vi göra som så att man börjar leta efter vart ska jag, så att man svänger på roboten. Titta lite åt ena hållet. Nej, ingen tejp där. Titta lite åt andra hållet. Nej, ingen tejp där. Titta lite åt första hållet och oj, titta, nu är vi inne på tejpen. Och om du har svängt roboten så är den ju riktad ditåt, och då är det bara att fortsätta att köra. Det där är det krångliga sättet. Sen finns det ett lätt sätt också. Och det är att man håller sig längs ena kanten. Och hela tiden så gör man som så att om roboten är på tejpen, för det enda man kan se när man är robot här, va, det är ju på tejpen eller är inte på tejpen. Och då gör man som så att om jag är på tejpen svänger jag lite åt sidan. Är jag utanför tejpen så svänger jag lite åt andra hållet. Och det får ju effekten att roboten sågar sig fram på det här viset. Sådär. Och det här är ju som sagt då det lätta programmet. Vad man gör är bara att man gör en loop som i all oändlighet upprepar. Är jag på tejpen, sväng höger. Är jag inte på tejpen, sväng vänster. Så att vi kan skriva upp algoritmen för det där. Ni kommer ihåg, algoritmen är receptet för hur man ska göra. Och sen kan man göra ett program som uttrycker den algoritmen. Och då blir det någonting i den här stilen. För evigt upprepa detta. Cool. Och vad är det vi ska upprepa? Jo, jag ritar en liten ruta här. Om vi är på linjen, sväng höger. Annars
sväng vänster. Och förstås om jag vänder på det där så att jag svänger höger när jag är utanför linjen och vänster om jag är på, ja, då kommer jag istället att såga mig fram här uppe på andra sidan. Och algoritmen är alltså en loop och ett villkor. Det är en väldigt enkel algoritm. Till skillnad från den gröna algoritmen som jag inte ska försöka skriva då, utan den är ju, är vi på linjen, kör rakt fram. Är vi inte på linjen, ja, då måste vi börja först titta ena hållet, sen titta andra hållet. Man kan göra det som en serie av villkor. Jag provar att svänga lite höger. Är jag på linjen nu? Nej, då provar jag att svänga lite mer. Det blir dubbelt så mycket åt vänster. Är jag fortfarande inte på linjen, svänger jag höger. Eller så gör man det där också som en loop. Att jag svänger först ena hållet, sen håller jag reda på hur långt jag har svängt. Jag svänger dubbelt så mycket och lite till åt andra hållet. Och så håller jag på så i en loop tills antingen jag har gjort det så många gånger att jag ger upp eller att jag kommer tillbaka på linjen. Och för att repetera då, det här är ju då en algoritm, det är inte ett program, utan program blir det först när man antingen gör det i Lego med de här klossarna i det gränssnittet, eller att man skriver det i ett vanligt programspråk. Ursäkta? Ja, visst. Men vad är då definitionen av algoritm? Det jag fick lära mig när jag gick grundkursen i programmering någon gång för länge, det var att en algoritm för ett problem är en anvisning för hur problemet ska lösas. Den består av elementära operationer och en anvisning om i vilken ordning de ska utföras. Och den leder efter ett ändligt antal sådana operationer fram till den sökta lösningen. Det var den definitionen jag fick lära mig då. Och en algoritm kan då uttrycka som antingen att man skriver någon sorts nästan programkod som jag har gjort här då. Det brukar man kalla för pseudokod. Eller att man uttrycker den i vanligt språk. Man pratar och säger att man ska göra så här och så här. Eller så kan man göra det i form av ett program. Så att programmet är ju då att man uttryckt algoritmen, det här receptet för vad man ska göra. Att man uttryckt det på ett formellt sätt så att datorn kan förstå det. Var det svar på frågan eller? Absolut, absolut. Det är lätt klockrent. Okej, jättebra. Vi har ju de här tre som vi kallar strukturprimitiverna. Sekvens, val och repetition. Jag skriver det här uppe då. Sekvens, val och repetition. Och vi såg ju då att val, ja, det är den här omgrejen respektive annars. Repetition är det vi kallar en loop också, att man upprepar något. Antingen för evigt som vi gör här, eller ett visst antal gånger, eller tills ett visst villkor är uppfyllt. Till exempel här uppe då när vi ska hitta tillbaka till linjer och söker fram och tillbaka. Tills vi upprepar då, tills vi har kommit tillbaka till linjen, eller tills vi är upp. Och sekvens då, ja, det är ju bara att man har saker efter varandra som man gör. Och notera då att det är en sekvens i programmet, man säger gör det här och sen det här. Har jag en loop så att jag gör många saker på rad, till exempel vår kör rakt fram grej här som ju upprepar och kör rakt fram många gånger. Ja, det är inte en sekvens, utan om de hade stått efter varandra i programmet, jag skrev kör framåt, kör framåt, kör framåt, kör framåt en massa gånger, ja, då hade det blivit en sekvens. Men nu i programmet så är det en loop och inte en sekvens. Okej? Ja, när det gäller pseudokod då, så kan man skriva på det här viset med val och repetition och sekvens, bara att man skriver sakerna efter varandra. Och det kan vara bra att börja med att skriva pseudokod innan man skriver till exempel Python-kod eller börjar dra in Lego-klossar i programmeringsfönstret på Mindstorms. För att i den här algoritmen så kan man skriva sådana saker som sväng höger istället för att behöva ha en viss kloss och hålla på och krångla.
Man kan hålla sig på en lite högre nivå för att det kanske inte finns en färdig... Ja, i Lego finns det ju faktiskt en färdig sväng höger kloss som man kan göra. Men man måste välja rätt då. Det kan vara praktiskt att skriva på det här viset för att när man börjar programmera och när man ska börja med sitt program så håller man sig på en lite högre nivå. Beskriver saker med vanligt språk. Okej. Lärdomar av detta. Ja, kanske att det är mycket lättare att få den här enkla algoritmen att fungera. Vilket kanske inte är så konstigt. Det är lättare att få något enkelt att funka än att få något krångligt att funka. Och, den ser kanske inte så snygg ut när man tittar på den, för roboten sågar sig fram, men det fungerar. Då ska vi gå vidare. Nu ska vi börja med Python. Och låt mig allra först byta till det här Windows-fönstret här. Ska vi se om jag kan få ihop Zoom så att Zoom här, nu ska ni se en vanlig Windows-desktop här. Python är ju någonting som... Nej, ni ser inte alls en vanlig Windows-desktop. Ni ser halva den och sen ser ni... delar av gränssnittet till VirtualBox som jag använder för att kunna köra Windows på den här maskinen som jag är på. Låt se om jag kan... Där, nu så. Nu ska ni se en vanlig Windows-desktop här. Python, eller Python som man får säga om man vill om man pratar svenska, är ett språk som finns för alla möjliga typer av datorer. Har man en Mac eller Linux eller till och med en telefon så kan man köra Python på dem. Men jag tänkte nu, eftersom förmodligen de flesta kör antingen Windows eller Mac, och det brukar vara så att de flesta kör Windows, även om många, fler och fler använder Mac nu. Så låt mig börja med att inte starta Python här, för att jag ser att den är inte installerad. Så vi får visa hur man installerar också. Och det är en sån här bra sak att göra då. Det står visserligen i det här, det finns på Blackboard hur man gör för att installera Python. Men låt mig visa det. Det man gör är att man går till python.org, den organisation som har hand om Python. Och sen välja downloads i menyn här. Och vad är det för downloads jag ska ha? Den förstår att jag kör Windows. Så jag klickar på download för Windows. Python 3.9.7 är tydligen den version som är senast. Och AMD 64 betyder inte att man har en AMD-processor istället för en Intel-processor, utan det är bara att den typ av instruktioner som processorn förstår heter AMD 64. Så går jag till stället där jag laddar ner. Jag kan köra den direkt, men jag går ner hit och så ja, nu laddar jag ner samma sak förut så att jag fick två versioner. Men jag tar den ena här, det är samma program. Och så startar jag den här installationsfilen här. Jag hade tänkt mig att den skulle starta i alla fall. Öppna. Ja. Och så kan jag då välja Customize Installation. Ja, det bryr jag mig inte om att göra, utan jag kör vanlig installation. Jag lägger till Add Python 3.9 to Path. Så att om man kör i ett kommandofönster så kan man starta Python direkt. Och så klickar jag på den där. Och ja, jag tillåter att den gör ändringar. Och så kör vi lite installationer.
Och bara för att jag gör det här på föreläsningen så tar det förstås superlång tid. Så, nu så, om jag stänger alla de här grejerna. Ta bort den här, det var nog jag som jag startade innan. Nu då, så om jag tittar på P här. Så titta, här finns Python 3.9 som är reinstallerad. Och då kan man välja på lite olika saker. Jag kan köra den som bara heter Python här. Men vad händer då? Jo, då får jag upp ett sånt här kommandofönster där jag visserligen kan köra Python och det funkar, men det kanske inte är det enklaste sättet att jobba, utan istället så går jag till samma P igen, Python, och så väljer jag IDLE, för det är våran så kallade programmeringsomgivning där man har fönster som man skriver Python i och har lite hjälp med vad man gör. Och här dök det upp någonting som heter idle shell. Där kan vi skriva Python-kommandon. Jag skriver till exempel 2 plus 2. Eller 2 delat med 0. Ja, det vet ni, det ska inte fungera. Så att, åh, titta, jag fick ett felmeddelande. Vad bra. Här kan man göra lite enkla Python-saker. Men innan vi går vidare med det så ska jag visa här att det här är det vi kallar skalfönstret eller Python Shell. Och vad är det för någonting? Jo, det är någonting där man skriver in saker. Och så gör Python det precis med detsamma. Ni ser att den räknar ut 2 plus 2 och 2 delat med 0. Ska jag skriva ett program däremot? Ett program är ju ett antal rader med text som körs som en enhet. Och då är ju inte tanken att när jag skriver in det i programmet att varje rad ska köras precis som jag skriver in den. Utan tanken är ju att man ska samla raderna till exempel på en fil då. Och sen kör man hela programmet på en gång. Och låt mig säga new file. Och här kan jag då skriva mitt Python-program. 2 plus 2, 2 delat med 0. Och sen så kan jag... Var det från shell du gick nu? Låt mig kolla här. Ja, jag var i skalet och sen gick jag till file här och valde new file. För vad jag gör då är ju att jag skapar en fil, eller jag börjar redigera en fil som jag sen kan spara. Så att jag var här i källen i skalet och valde new file. Okej. Okay. Nu försöker jag göra samma sak här. I mitt program. 2 plus 2 och 2 delat med 0. Ja. Jag tar och sparar. Alltså antingen genom att trycka file, save as. Eller bara trycka ctrl s. Och så kallar jag det för tisdagstest 2021 kanske. Bara för att det ska heta något. Och nu kan jag köra programmet. Ni ser att det finns ett alternativ run här. Och så provar jag att köra det programmet. Run module. För vi kallar det för en modul då, som jag har gjort. Och vad hände för någonting här? Ja, ni ser att jag fick samma felmeddelande som förut. Division med 0. Så att tydligen så gjorde den de där sakerna. Däremot så skrev den inte ut 4. Jag hade visserligen 2 plus 2 innan. Och den räknade tydligen ut det som den skulle. Men jag fick aldrig en utskrift. Och det är för att när man gör program, då blir det inte några automatiska utskrifter. Ja, utom felmeddelanden som vi fick här då. Om jag ska göra saker i ett program och sen skriva ut det, då måste jag uttryckligen skriva print på det här viset. Oj, den här var inte rätt. Print 2 plus 2. Försöker jag göra det där? Och så kör jag run module igen. Och jag måste spara den först. Jag kan inte köra ett program innan jag har det på en fil. Då ser ni att nu ser det lite annorlunda ut. Den skriver restart, det vill säga jag startade mitt lilla program som jag gjort. Och så skriver den ut 4 för att ja, jag hade ju print här. Och sen så fick jag samma felmeddelande som förut. Så att ni ser, när man gör saker direkt i skalfönstret, 19 gånger 2000 till exempel.
Ja, då räknar den ut det direkt och skriver ut vad resultatet blev. Har man det i ett program, ja, vill man ha utskrifter, då måste man säga åt den att det här ska vi printa nu, det vill säga skriva ut. Annars så gör den bara 2+2 och slänger bort resultatet. Vi har inte sagt att den ska göra något mer. Okej, förstår ni skillnaden nu på skalfönstret och programmeringsfönstret? Ja. Ja, det var en som förstod i alla fall. Det är ju bra. Ni får ju möjlighet att jobba med det här nu. Till exempel på labben imorgon och på i övermorgon. Och det här, Aiden, nu, vi kallar det för en programmeringsomgivning för att vi har fönster man kan skriva i och våra knappar som det står run på. Sånt. Låt oss då prata lite grunder om Python här och låt mig gå tillbaka till min whiteboard. Här har vi den. Vi ska prata om lite sådana termer som man har i programmering som uttryck och värden och litteraler och sånt. Och har man ett enkelt uttryck som 2+2 så här. Så låt mig byta färg här och göra rött här. Det här är ju då exempel på ett uttryck. Det är precis som i matematiken. Jag kan skriva 2+2. Skulle du prata generella programmeringsuttryck nu eller enbart för Python? Det här är de allra flesta programmeringsspråk kan ha uttryck på det här viset. Så att det gäller generellt. Det är inte riktigt precis alla programmeringsspråk, men de allra flesta vanliga programmeringsspråk. Och sen är det förstås också att den här tvåan, om jag bara skriver det, är det ett uttryck det också, fast jag har satt ihop en tvåa med en annan tvåa här så att jag får ett större uttryck. Så det är inte så att ett uttryck måste vara att man har plus eller någon annan operation i sig. Det är bara någonting som ger ett värde. Och värdet som vi får ut, och värdet är ju 4 totalt av det här. Men även tvåan har ett värde, nämligen ja, förstås 2. Tvåan kallar vi också, bägge de här tvåorna kallar vi för litteraler. Även om det hade varit, låt oss säga, 371. Ja, det är också en litteral. Och vi skulle kunna kalla dem för konstanter också, men konstanter vet ni att de kan ha namn. Till exempel att man i matematiken skriver C är lika med 17 på det här viset. Då är C en konstant. För att skilja ett namn på det viset från att man faktiskt skriver 17 med en 1 och 7 så kallar vi 17 för en litteral. Och C i det här fallet är då en konstant. Eller egentligen så är det en variabel. Det är bara att vi har gett en ett värde och inte fler. Okej, uttryck, värden och litteraler är sådana här grundbegrepp som man ska känna till. Sen har vi datatyper. Och vad är en datatyp för någonting? Ja, det är ungefär som matematikens olika mängder med tal. Heltal, rationella tal, reella tal, naturliga tal och så vidare. Och varje programmeringsspråk har ett antal datatyper som den jobbar med. Python har heltal som vi har jobbat med här. Sen har den det som man kallar för flyttal. Om jag skriver 371,2 här med en decimalpunkt som vanligt i många datorsammanhang. Då är det inte ett heltal utan det är vad man kallar ett flyttal. Och varför heter det flyttal? Varför säger man inte bara decimaltal eller reella tal eller något sånt där? Ja, det har att göra med hur de lagras internt in i datorn. Man skiljer på flyttal och fixpunktstal där man har ett fixt antal decimaler och sånt. Internt så lagras det ungefär med, om ni vet sådana här
10 potensnotation, 3 gånger 10 på 12 och sånt. Internt så har man delat upp det i en exponent som är det där med 12 som 10 på 12. Och en, det man kallar mantissa som är själva siffrorna. Och det gör att decimaldelen, decimalkommat eller decimalpunkten kan flyta fram och tillbaka beroende på vad man har för exponent. Vi behöver inte gå in i detalj på det, utan skilj i alla fall på heltal och flyttal. Sen finns det också texter som man kan jobba med. Och man brukar tala om strängar i programmeringssammanhang. Om jag till exempel skriver hej, så här. Eller för den delen skriver 17 innanför såna här enkelfnötter som jag brukar kalla dem, citationstecken. Det som kan vara lite intressant att hålla reda på, det är ju då att i programmeringssammanhang så skiljer man på vad som i och för sig ser ut att vara samma sak, men som är olika datatyper. Ni ser att 17 är heltalet 17, 17,0 är flyttalet 17 och 17 med fnuttar är textsträngen 17. Och de där fungerar delvis på lite olika sätt och internt inne i datorn så lagras de på helt olika sätt. Även om det ser ut för oss som tittar på dem, de ser väldigt likadana ut. Och en matematiker skulle inte skilja på heltalet 17 och talet 17,0, för liksom matematiskt sett så är det ju samma sak. Men internt så funkar de olika. Vi ska prata lite operatorer också. Vi har ju sett plus här till exempel. Och låt mig sudda hela den här först. Vi har ju sett till exempel 2 plus 2. Och de andra vanliga operatorerna finns. Låt mig säga att det här är då operatorn i uttrycket 2 plus 2. Och det här är ju ungefär som i vilken matematik som helst. Vi kan göra... Nej, det kunde inte alls det. Så kan vi. Där. Om jag skriver så här, 2 plus 2 gånger 3 minus 4, vad blir det? Kan ni räkna ut vad det blir? Eller låt mig lägga till en sak till, minus 5 här på slutet. Vi kan ju skriva in det i Python. Minus 1, 2 plus 2 gånger 3, det blir 6, det vill säga 8. Minus 4, 4 minus 5. Ja. Varför blir det nu det där? Vad är det som säger att vi ska börja med att räkna ut 2 gånger 3 så att det blir 6? Vad är det som säger att vi inte istället ska börja med 2 plus 2 så att det blir 4 och sen göra 4 gånger 3 så att det blir 12? Vad är det som säger att det ena är rätt och det andra är fel? Vad heter det för något? Räknelagar, ja. Eller operatorprioritet brukar man kalla det i programmeringssammanhang. Precis, prioriteringslagar. Jag skriver operatorprioritet. Men om man tittar på minus här då. Minus har ju förstås samma prioritet som sig själv. Så vad är det som säger att vi ska först göra minus 4? Och sen minus 5. Vad är det som säger att vi inte ska börja med 4 minus 5? Så att det blir minus 1. Och sen göra minus minus 1. Så att det egentligen blir plus 1. Det kan inte vara operator prioritet och prioriteringslagar som bestämmer det. Ja, då talar man om operatorassociativitet. Om man har operationer som har samma prioritet, som till exempel minus som har samma prioritet som sig själv, eller även plus. Plus och minus har egentligen samma prioritet.
sådär. Då är de allra flesta operatorer det man kallar vänsterassociativa. Det är så man börjar bygga ihop uttrycket från vänster. Först 2 plus 3 som blir 5 förstås. Sen D minus 4 som blir 1. Och sen plus 5 som blir 6 om jag inte har räknat tokigt i huvudet här. Och det här kallar vi då operator associativitet. Hur man associerar ihop eller bygger ihop uttrycken. Okej. Och det här är ju samma som i matematik. Det är inte något konstigt med det. En sak som är lite annorlunda dock, det är ju hur man skriver upphöjt till. Vi kan inte skriva 3 upphöjt till 2 på det viset, för att Python-programmen skriver man på en rad. Så att istället för det där så skriver vi gånger gånger. Så att upphöjt till operatorn, som också är en operator, precis som plus minus gånger, skrivs med 2 stycken stjärnor. Och det går ju inte som i matematiken att man skriver A gånger B genom att bara skriva ihop dem på det där viset. Eller 2 gånger 3 gånger 2 på det där viset, utan man måste alltid ha ett gångertecken om man ska multiplicera. Det finns ingen implicit multiplikation. Återstår då division som vi inte har pratat något om, och låt mig här nere i hörnet skriva 5 delat med 2. Och det här är en sån här sak som olika programmeringsspråk gör på olika sätt. Och det är faktiskt en skillnad mellan Python version 2 och Python version 3. Python version 2 och många andra programmeringsspråk som C och Java och C-sharp och sånt här gör faktiskt som så att den tittar på, ja, vad är datatypen på 5:an och datatypen på 2:an? Ja, det är ju heltal bägge två. Och alltså gör den det man kallar heltalsdivision. Jag delar 5 semesterresor på 2 personer. Var och en får 2 semesterresor. Och sen så blir det en semesterresa över. Men den kan jag inte dela på, så den bara slänger. Så att det här skulle då bli 2. Alternativt gör man vilket... det var inte snyggt. Alternativt gör man så här då, att man tänker sig att jo, visserligen är det heltal, men jag gör det som är rimligt här och får det till 2,5, för att 5 delat med 2 blir ju 2,5. Och som sagt då, det skiljer sig mellan Python 2 och Python 3. Har ni en gammal Python 2, ja, då kommer 5 delat med 2 att bli 2. Har ni en nyare Python 3, så 5 delat med 2 blir 2,5. Alltså resultatet av det hela blir ett flyttal. För annars är det så att resultatet av en operation, av ett uttryck, brukar bli samma sak som de ingående sakerna. Att har jag, låt mig sudda ut hela den här så att jag kan rita. Har jag 2 plus 3. Ja, då blir det heltalet 5. För att de ingående sakerna var heltal. Har vi däremot flyttal. Ja, då ser Python och de flesta andra programmeringsspråk att det är 2 stycken flyttal. Vi adderar dem. Ja, då blir det ett flyttal som resultat. För en matematiker så spelar det ingen roll. 2,0, om det är exakt 2,0, är samma sak som 2. Det är samma punkt på tallinjen. Men datorn som sagt då internt hanterar dem på helt olika sätt. Och det kan fungera lite olika sen när man använder. Jag fick en fråga. Vad händer om man avrundar ett flyttal? Ja, det beror lite på hur man gör här. Låt mig
byta tillbaka här nu till mitt Python-skal här. Ja. Låt mig prova att skriva round 3,7 till exempel. Ja. Eller om jag har pi. Nu tror jag inte att pi finns automatiskt. För att få tillgång till pi så måste jag göra import math. Och sen kan jag skriva math.py här. För att få hela flyttalet pi. Då. Det är inte exakt pi utan bara nästan. Gör jag en round nu på den. Så round-funktionen här den avrunda då till närmaste heltal. Nu såg jag 3,7 blir 4. Och gör jag round 3,5 så blir det 4. Gör jag round 4,5 så blir det också 4. För den verkar använda den här matteregeln om att om man avrundar till närmaste heltal så blir det förstås närmaste heltal. Men ligger det mitt emellan så avrundar man till närmaste jämna tal så att den inte alltid ska avrunda åt samma håll. Okej, så det går att avrunda som ni ser. Var det svar på frågan om vad som händer om man avrundar? Ja, bra. Låt oss prata variabler nu. Vi har ju nämnt det i samband med Lego förut. Att jag kan ha en variabel som heter x som jag ger ett värde. X får innehållet 17. Och sen skriver jag x plus 3 till exempel. Så blir det förstås 20 för att x har värdet 17. Så uttrycket x plus 3 och det blir samma sak som 17 plus 3. Nämligen 20. Och vi har väl sagt också att en sak som skiljer programspråk och programmering från matematiken är att variablerna kan få nya värden mitt i. Jag kan säga att nu har x värdet 100 istället. Och vad blir x plus 3 då? Ja, då får det värdet 103. Och så kan jag göra sådana här saker som x är lika med x plus 1. Som matematisk ekvation betraktad så är den inte riktigt vettig. Men vad det betyder är helt enkelt att man tar värdet av x. Lägger till 1 och lägger tillbaka resultatet i variabeln x. Om jag bara skriver x nu, då ska jag då få vilket värde den har, nämligen 101. Så om jag ritar lite grann här nu för att tydliggöra det hela. Så en variabel. Om jag skriver x är lika med 3. Det som händer är ju att ja, jag har en liten låda. Den heter x. Och det jag gör är att jag lägger en trea i den lådan på det här viset. När jag sedan använder x plus 3 gånger x till exempel. Ja, då hämtar man helt enkelt värdet som är 3. Och använder det som värde på x. Så att det blir då, nu hade jag väldigt många treor här men det får vi stå ut med. Det råkade bli samma. Ja. 3 plus 3 gånger 3 och det här är ju 9 så att alltihopa blir 12 när man räknar ut det. Och nästa gång så kan jag då göra som så att jag lägger ett nytt värde, 4 till exempel, i lådan. Och då suddar vi ut den där och så stoppar vi dit en 4 istället. 103 plus 1. Jag fick en fråga. Låt oss gå tillbaka till den så att jag kan svara på det. Men det här var i alla fall exempel på att man kan lägga nya värden så att ni ser att det verkligen är lådor som man lägger saker i. Låt oss gå tillbaka innan rasten börjar nu alldeles strax och titta på
Vilket, den här frågan nu, skulle det inte blivit 103 plus 1? Vilken av frågorna är det? Är det den här biten här, att den skulle ha blivit 103 plus 1? Ja, exakt. För innan så var det ju satt till 103 senaste där. Och då sätter vi 103 plus 1, eller? Nej, för att tänk så här. Det här likhetstecknet, det är det man använder för att lägga ett nytt värde i lådan. Så att när jag gör x är lika med 17, ja, då har jag lagt dit 17 i lådan. Nu innehåller lådan 17. Här när jag skriver x plus 3, det finns inget likhetstecken där, utan det där är bara ett uttryck. Så jag hämtar x, det vill säga jag hämtar innehållet i x som är 17, gör plus 3 så att det blir 20, så att resultatet av uträkningen är 20. Men lådans innehåll har inte ändrats. Här däremot så ändras lådans innehåll. Jag lägger 100 i lådan nu. Och när jag då skriver x plus 3, då hämtar jag först lådans innehåll, 100, och så lägger jag till 3 och det blir 100. Ja, exakt. Och det är först här då som jag lägger in ett nytt värde, för att det här, när jag hämtar värdet, är det ju det gamla värdet som ligger kvar, nämligen 100. Mm. 100 plus 1 blir 101 och så lägger jag till 101, eller lägger 101 till lådan. Så att det enda som ändrar på innehållet i en variabel, det är att man faktiskt tilldelar den. Att jag kan skriva x plus 1, x plus 1, x plus 1. Det fortsätter att vara 102. Det är först om jag gör x är lika med x plus 1. Det vill säga räkna ut x plus 1, ja, det blir 102. Och lägg i variabeln x. Nu har den fått värdet 102, så att nu blir det 103. Var det klart? Ja, fast jag tror du fick någon mer fråga där. Borde inte det bli x blir 102 och 103 varje gång man printar x? Nej, för att som vi såg här då, x plus 1, x plus 1, x plus 1. Den har samma värde för att jag har inte den här som man kallar den tilldelningsoperatorn. Och man ska inte se det här som någon matematik eller något, utan man ska se det här som att det här likhetstecknet betyder lägg ett värde i lådan. Och lådans namn står till vänster här. Och till höger här så står ett uttryck som man räknar ut. Och det spelar ingen roll om det är sånt här enkelt uttryck, att jag bara har ett tal 100, eller om jag har någon form av beräkning som använder en variabel. Det är först när jag gör en tilldelning och lägger någonting i variabeln x, det är först då som den får ett nytt värde. Var det begripligt? Okej, bra. Men då är det dags att ta rast. Så vi tar 15 minuters rast så får vi prata vidare kvart över. Okej? Jaha, välkomna tillbaka. Vi ska fortsätta med våra Python-variabler och en sak jag tänkte säga om jag går tillbaka nu till Windows-skrivbordet här. Det är att variabler måste inte heta x. De kan heta sådana saker som svamp, till exempel med värde 3. Eller antal understreck bilar med värdet 14 000. Däremot så kan de inte heta antal bilar med minustecken, för att då tror ju Python att det är ett uttryck jag försökte räkna ut. Antal minus bilar. Och nej, då blir det konstigt alltihopa. Och man kan blanda stora och små bokstäver. Man kan skriva antal bilar. Det är lika med 22 på det här viset. Men tänk på att om jag nu skriver antal bilar likadant, funkar det jättebra. Skriver jag antal bilar med små bokstäver så blir den förvirrad, för att den skiljer på stora och små bokstäver. Så antal bilar med stort A och stort B är en annan variabel än antal bilar med små bokstäver.
eller gemener och versaler som det egentligen heter, inte små och stora bokstäver. Jag ska också nämna begreppet identifierare. Det är helt enkelt en följd av bokstäver och i vissa fall understreck. Och man kan även ha variabel 3 får värde 4 till exempel. Namnen på variablerna skrivs med identifierare. Och en identifierare är då ett namn helt enkelt som man har satt på det här viset. Måste börja med en bokstav. Jag kan inte kalla den 2 bilar är lika med 2, för då blir den också förvirrad. Så det måste börja med en bokstav. Jag tror att det kan börja med ett understreck också. Men det är sällan man vill göra det, för det ser bara konstigt ut. Så variablerna har namn och namnen skrivs med identifierare. En finess som man kan göra i Python är att om man har 2 variabler, låt oss säga x och y, och jag ska ge dem värden på det här viset. X får värde 3 och y får värde 4. Jag kunde ha gjort samma sak genom att skriva så här. X, y är lika med 3,4. Eller om jag har en hel rad med variabler 3, 4, 7, så kan jag ge flera variabler värden samtidigt. Nästa sak som jag ska prata om, det är programsatser, eller statements som det heter på engelska. Och det är ungefär samma sak som en rad i programmet. Det är inte riktigt samma sak, för att om man ibland kan man gruppera ihop flera rader till en enda sats. Men en programsats är en rad, eller man kan säga att det är ett kommando till Python också. Om jag går över till programmeringsfönstret här. Ni kommer ihåg där sakerna inte körs direkt när man skriver dem, utan där vi samlar dem på en fil så att vi kan köra alltihopa sen som ett program. Då kan vi ha variabler även här. X är lika med 10. Och jag kan skriva ut x. Och jag kan skriva ut, låt oss säga, x gånger 19. Eller något annat uttryck. Och låt mig bara köra det här nu. Run module. Och jag måste spara den som förut. Så ser vi att vi fick lite utskrifter här. 10 och 190. Första raden gav oss förstås ingen utskrift, för att det står inte print där. Men sen så skrev jag ut x, och x har värde 10. Sen skrev jag ut x gånger 19, och det blir ju 190 då, eftersom x är 10. Så att vi kan förstås ha variabler även i programmet. Om jag går tillbaka hit till skalfönstret och vi jobbar vidare med vår variabel x. Nu skriver jag bara x. Det är ett enkelt uttryck som bara innehåller variabeln x. Vi räknar ut värdet på det när jag trycker på enter här och kör uttrycket. Och det blev ju 10, för att den innehöll värdet 10. Varför innehåller den värdet 10? Jag skrev ju x är lika med 3. Jo, det är ju för att jag körde programmet här. Och det påverkade då variablerna som fanns här. Det är samma variabler jag jobbar med i mitt program här som i skalfönstret här. X fick alltså värde 10. En sak som jag kan göra är att jag kan lägga inte bara heltal som 4. Nu har jag lagt 4 i variabeln. Utan även flyttal som 3,14. Titta på x, nu är det 3,14. Och även strängar i variabler. En del andra programmeringsspråk är väldigt noga med vad det är för datatyp som variablerna innehåller. Så att gör jag en variabel, x eller vad det nu heter, så måste jag ange från början att det här är en variabel som bara innehåller heltal, eller bara innehåller flyttal, eller bara innehåller strängar, eller vad det nu är man vill lägga i. I Python så har alltså variablerna inte någon särskild datatyp, utan det går att lägga vad som helst i dem.
Och man behöver heller inte i förväg tala om att variablerna finns. Det måste man också göra i en del språk. Man måste tala om att det finns en variabel som heter x och den innehåller heltal. Men i Python så är det ju bara att skriva ett namn, vad som helst, det där till exempel, och lägga in ett dataobjekt eller ett tal eller vilket värde man nu vill. Och i och med det så har man skapat variabeln. Den där variabeln i det här fallet. Låt oss titta på tre stycken kommandon som finns i Python. Det första av dem har vi redan sett. Det är print-kommandot. Vi använde ju det i vårt program för att saker skulle synas. Och jag kan använda det här. Jag kan skriva print 8,2 till exempel. Då skriver jag 8,2. Jag kan skriva ut en textsträng. Hejsan, på det här viset. Och möjligen kan man notera då att fnuttarna, citationstecken, försvann. För att vad print gör är att den gör en snygg utskrift av saken. Och 8,2, ja det blir 8,2 i utskriften. Däremot hejsan, då skriver den texten utan några citationstecken. För att den gör en så bra utskrift som den kan. Då. Inte nödvändigtvis någonting som sen går att mata in direkt i Python. Jag frågar en sak. Ja visst. Alltså print och sen en variabel. Print endast avsett för människans öga och en variabel är för att styra någonting då, till exempel i en burk till exempel. Det skulle man kunna säga att gör jag x är lika med 19 till exempel. Då har jag ju lagt värdet 19 i variabeln x så att Python kan jobba vidare med det. Gör jag print 19 på det här viset, ja, då visar den 19 på skärmen och det är ingenting som lagras någonstans utan det bara syns för människan. Så det kan man se det som. Lägger jag något i en variabel så är det för att jobba vidare med internt i programmet. Skriver jag ut det på skärmen så är det för att någon människa ska se på det. Men du skulle även kunna skriva print x nu va? Och få ut 19. Ja, det går utmärkt. Så. Mm. För vad som händer är ju att jag skriver x plus 10 delat med 13. Det som står mellan parenteserna där, det är egentligen ett uttryck vilket som helst. Till exempel det här uttrycket som blev ganska komplicerat. Att det funkar även med print 19 och print x är det ju för att 19 är ett uttryck. Som förstås har värdet 19. X är också ett uttryck som har värdet vad det nu var som fanns i variabeln x. Så Python börjar med att räkna ut vad uttrycket blir. Och sen skickar den så att säga det resultatet till print och skriver ut det. Lokala och globala variabler är en sak som vi ska titta på sen. Man kan ha lokala variabler som finns inuti en programsnutt. Vi kallar dem för funktioner. Vi ska titta på det sen. Och globala variabler som åtkomliga hela programmet. Och man kan även skicka värden fram och tillbaka mellan olika funktioner, alltså olika programsnuttar. Vi kommer att titta på det sen då, men det är riktigt, det finns lokala och globala variabler. Jo, som sagt, tre saker. Print, sen så finns det en motsatsen så att säga till print, nämligen input. Nu vill vi inte att datorn ska skriva ut någonting som jag ser på, utan nu vill jag kunna skriva in saker till datorn. Så om jag skriver input på det här viset. Och varför ska det vara två parenteser efter input? Jo, det är ju för att anropa printkommandot förut. Så skriver jag print och sen parenteser. Och sen emellan de parenteserna skriver jag det som jag skickar till printkommandot. Så att print vet vad det ska skriva ut för något. Och att det står saker innanför det är för att jag räknar ut det uttrycket. Men parenteserna betyder egentligen kör det här kommandot. Anropa det här printkommandot.
input är samma sak. Nu sätter jag parenteser efteråt. Igen då för att tala om att nu ska du faktiskt utföra input. Om jag bara skriver input på det här viset så säger att jag har input, det är en inbyggd funktion. Men om jag verkligen vill utföra input, då ska jag sätta parenteser efter på det här viset. Och så kör jag och ingenting händer. Nej, det är ju för att nu står den still och väntar på användaren, det vill säga jag. Och så skriver jag hej hopp och trycker på enter. Och vad händer då? Jo, då skriver den ut resultatet. För precis som förut, oavsett om jag har gjort en beräkning 2 plus 2 eller vad det är för någonting, så skriver den ut resultatet av vad jag har gjort. Och det betyder alltså att det resultatet lagrades inte, utan det bara skrevs ut och försvann. Eller det syns ju på skärmen, men vår Python anbelangar så har det försvunnit. Däremot, om jag skriver x är lika med input, och så kan jag skriva hejsan. Vart tog hejsan vägen nu då? Jo, det tog vägen in i variabeln x. För att det här var ju en tilldelning. Precis som förut när vi gör x är lika med 19 här uppe. Så gör vi x är lika med resultatet från input. Och om jag nu tittar på innehållet i x. Ja, titta. Det innehåller, nu var det lite konstigt. Det blev en massa extra fnuttar här. Varför blir det ni? Jag tror att jag råkade trycka någonting extra här. Som sagt, om jag skriver x här, ja, då får jag innehållet i variabeln x. Och nu är ju den då hejsan, texten hejsan, strängen hejsan finns i variabeln x. Så vad print gör är att den skriver ut, visar användaren något. Och vad input gör är motsatsen, att den står och väntar på att användaren ska skriva något. Så att jag kan få det i en variabel sen. Sen finns det något som heter eval också. Och vad är eval? Jo, om jag har en textsträng. Visst. Vad är egentligen skillnaden då på att använda input mot att bara sätta variabeln från början? Om jag skriver så här, x är lika med 3. Till skillnad från x är lika med input. Och sen skriver jag 3. Du menar skillnad? Ja, exakt, exakt. En skillnad är förstås datatypen, att i det första fallet så blev det talet 3. Nu så är det istället textsträngen 3. Så att input ger alltid en textsträng som resultat. Det hade i och för sig gått att göra genom att skriva x är lika med 3 på det där viset. Men annars har det inte så stor skillnad här i skalfönstret. Om jag däremot gör det i programfönstret. Om jag skriver print... Skriv ett tal. Och sen gör x är lika med input. Och sen skriv... Oj, nu glömde jag parenteserna här. Så. Och sen skriver ut vad x blev för något. Eller jag kan göra så här. Talet var. Och sen gör jag print x. Nu i det här programmet, här står det ju ingenting. Vilket tal jag ska skriva in. Utan nu när jag kör programmet, run, så säger Python skrivet tal. Ja, det är ju den här första utskriften, print skrivet tal. Och sen så kommer x är lika med input. Det vill säga, nu står den och väntar på att jag ska skriva ett tal. 122 till exempel. Så. Och då skrev den ut, talet var 122. Det vill säga, programmet här... innehåller ju ingen x är lika med 122, utan det är först när programmet körs som den stannar och frågar användaren här som sitter här och väntar och, ska, och kan skriva. Det är först då som man kan då se att ja, där skriver man in det. Så att input är ju huvudsakligen till för att användas i program när man inte i förväg, redan när man sitter och skriver programmet, vet vad det är som ska matas in. Hänger ni med på den skillnaden att... om programmet ska fråga efter något och sen jobba vidare med det, ja, då kan man ju inte i programmet skriva in vad det är som ska matas in, utan det måste man göra sen när man kör programmet. Ja. Okej. Det var en som förstod det bra. Vi får väl se sen om det blir oklart
så får vi möjlighet att prata vidare på labbarna sen. Eller på den bokade tiden i datorshåll. Låt mig jobba vidare här nu. Säg att jag vill räkna med det här talet. Talet plus ett är. Okej. Okay. Och så skriver jag ut x plus 1. Det vill säga jag kompletterar programmet genom att skriva ut vad x plus 1 blir. Så att om jag matar in 122 så vill jag att den ska skriva 123. Så låt oss prova det. Run module. Låt oss ta ett annat tal den här gången. 219. Och nu fick jag fel här. Ett felmeddelande. Talet plus 1 är. Vad beror det här på då? Ja, man kan läsa här vilken rad problemet var i. Rad 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är den raden. Den visar raden också, print x plus 1. Och så säger den vad felet var. Type error, can only concatenate string, not int to string. Det vill säga, jag har fått fel datatyper här. Den kan lägga ihop strängar med varandra, men inte en sträng och ett tal, för att x var ju en sträng. Ja, låt oss backa lite och titta på det här med datatyper. Om jag skriver 17,0 eller 17 innanför snuttan. Ni kommer ihåg att vad Python betraktar det här som är att det är olika saker. Det är inte alls samma sak. Även om det kan se ganska lika ut. Skriver jag 17 plus 3 så blir det heltalet 20. Skriver jag 17,0 plus 3. Så blir det 20,0, ett flyttal. Och skriver jag textsträngen 17 plus talet 3, ja, som vi såg förut så får jag ett fel. Jag kan använda plus på textsträngar på det här viset, 17 plus 3. Men vad blir 17 plus 3? Blir det 20 eller blir det något annat? 173, ja, det vill säga när jag kör det här så blev det inte 20 utan det blev textsträngen 173. För vad plus betyder där, det är bygg ihop de här två textsträngarna. Textsträngen 1,7 och textsträngen 3 och det blir ju 1,7,3. Så att när vi fick det här felmeddelandet här uppe, can only concatenate string, not int to string, så säger att ja, jo då, jag kan ta en sträng och bygga ihop den med en annan sträng och så får jag en ny sträng som resultat. Men jag kan inte ta en sträng och ett tal på det här viset. Och det är ju det som var felet i vårt program här. X, vår variabel x, innehåller alltså en sträng. Och då behöver vi någon funktion som tar en sträng och gör om den till ett tal, det vill säga räknar ut vad strängen innehåller för någonting. Och det är just eval. Så här, så eller vi kan ta det här nere. Talet plus 1 är. Då gör jag så här att jag tar x value kallar jag den variabeln för att det är ju värdet på det här talet som jag matar in. Och så använder jag eval, jag skickar in textsträngen x. Och sen här nere så måste jag då använda det här värdet. Det vill säga eval tar en textsträng och gör om till ett tal. Och kör jag det här nu, run module. Så kan jag skriva talet. Jag måste klicka här nere så att det går. 232. Och nu fungerar programmet. Talet var 232, talet plus 1 är 233. För att eval gjorde om textsträngen 232 till talet 232. Man kan faktiskt, om jag nu kör samma program en gång till, skriva ett uttryck. 13 plus 3 gånger 27 minus 8. Vilket jag inte kan räkna ut riktigt i huvudet vad det blir. Men om ni ser här så ser ni att talet var. Ja, det var ju precis det här. Och så säger den talet plus 1 är 87. Så att det blev 86 det här. Det inser man. Och varför? Vad var det som hände? Jo, jag matade ju in med input hela raden som jag skrev. 13 plus 3 gånger 27 minus 8.
Det var det som man skrev ut. Och sen så använder man eval för att räkna ut vad det blev. Så att eval kan räkna ut inte bara enkla tal, att det står 173 och det blir 173, utan man kan ha hela komplexa uttryck på det här viset. Och eval utför allt samma som den ska göra då. Eval räknar, evaluate betyder ju beräkna. Vad blir värdet av det här? Okej. Och om man tittar på skillnaden nu mellan programmeringsfönstret här och vårt skalfönster, så kan man ju se det som att vad är det som händer i skalfönstret? Jo, vi har en loop som gör read, det vill säga den läser in vad jag som användare skriver, och så gör en eval, det vill säga räknar ut vad det blir, 2 plus 2 blir 4, och så gör en print. Så ibland så kallar man det för en read eval print loop som ligger och kör hela tiden. Läs in något från användaren, räkna ut vad det blir och skriv ut resultatet. Vi hinner prata lite om funktioner nu, för att om det inte är någon som har några frågor nu direkt på det här med eval och de sakerna som vi pratar om. Ingen säger någonting. Låt oss då titta på funktioner. Jag nämnde ju förut att funktioner kan man se som programsnuttar. Vi kan kalla dem för funktioner. Men funktioner har ju också en matematisk betydelse. Så att om jag ger eval bara datatypen heltal. Nej, det gör den inte. Utan den beräknar uttrycket som vanligt. Så att om jag kör mitt program här. Run module. Skriver tal och skriver 2,4. Gånger 9 så blev det inte riktigt 22,6 som man trodde. Så att vi kommer sen att prata om varför det blir sådana här konstiga avrundningsfel. Men ni ser att jag kan skriva in 2,4 gånger 9 och så räknar det ut. Och jag kan även faktiskt få fram en textsträng som ett resultat här. Om jag skriver ett tal men textsträngen hej istället, så får jag ett typfel här, och då kan man undra varför blev det typfel nu, att den inte kan bygga ihop en sträng med ett heltal. För att den gjorde ju eval för att göra om textsträngen till ett heltal. Jo, men nu är det för att textsträngen innehåller en annan textsträng. Så att om man gör eval för att beräkna den här textsträngen som innehåller en textsträng, så blir resultatet en textsträng som innehåller hej. Man kan också ha namn på, vi ska se om det här funkar. Om jag skriver Kalle är lika med 19 och sen kör run här, så måste jag testa det här. Kalle, nej, det blev fel här, för att den fattade inte att Kalles värde försvann. Men om jag ger Kalle ett värde här borta, här i programmet ger Kalle ett värde, och sen skriver jag run module, okej. Och nu skriver jag tal Kalle här, så Kalle plus 1 blev 20. Ja, det är för att Kalle var en variabel. Så att vi har helt och hållet vad eval gör är att den beräknar saker. Det kan innehålla uttryck, det kan innehålla strängar, det kan innehålla variabler. Så att eval är liksom hela Python så att säga. Den kan göra allting som Python kan. Okej. Funktioner. Och som jag nämnde förut, jag kommer att lägga ut det här som film sen, så man kan titta på saker om man eventuellt har missat någonting. Nu ska vi se.
Vad är en funktion i matematiken? Jo, i matematiken så är det en avbildning. Att om jag har en värdemängd, definitionsmängd heter det, med några olika tal till exempel. Och så har jag en värdemängd så talet 3 avbildas på låt oss säga talet 30. Talet 4 kanske avbildas på 40 och 8 kanske också avbildas på 40. Det är vad en funktion är i matematiken. Man kan också se det som en liten maskin. Som man stoppar in ett eller flera värden i. Och så kommer det ut i andra änden. Tar man till exempel maskinen sinus eller funktionen sinus. Matar jag in pi här. Så ja, vad är sinus för pi? Vad är sinus för pi? 0. Precis, 0. Så får man ut ett värde. Och matar in något annat som pi halva så får jag ut 1. Så man kan se det som en liten maskin som man stoppar in saker i och så får man ut saker. I programmering så ja, det går att göra sådär. Men vi har också en möjlighet att ha lite extra saker som kommer ut ur funktionen. Till exempel utskrifter. Det kan komma ut utskrifter och man måste inte alltid ha någon inmatning och man måste inte alltid ha någon utmatning. Utan det kan vara så att själva maskinen är det viktiga och vad den gör för utskrifter. Det kallar man ibland för biverkningar eller sidoeffekter. Saker som inte är direkt utmatning av funktionen utan andra effekter. Låt oss nu titta på lite funktioner. Låt mig gå tillbaka hit. Exempel på funktioner. Vi tar väl sinusfunktionen som vi tittade på. Sinus 3,14. Och då provar vi vad som händer nu. Ja, det händer ingenting. Det blir fel för att den tycker att vad är sinus för något aldrig hört talas om. Ja, sinus finns i mattepaketet som inte finns automatiskt tillgängligt. Utan jag kan prova att skriva math.sin 3,14. Ja, det funkar inte heller. För jag måste faktiskt importera mattepaketet till Python. Nu när jag har gjort det så kan jag skriva math.sin 3,14 och få. Ja, varför blir det inte 0? Är inte pi 3,14 och blev inte sinus pi 0? Nu försökte jag svara i chatten samtidigt. Det funkar ingen bra. Det var någon som frågade om man missar allra första föreläsningen. Går det att se den i efterhand? Inte den som vi hade. Men däremot så den från förra året finns. Så den kan man titta på. Det är inte någon perfekt inspelning. Men den här kommer läggas upp helt identisk. Precis som ja, med redigera bort rasten och sånt där. Men annars blir det samma. Ja, det var alltså avrundat. Ja, 3,14 är ju inte pi utan det är bara nästan pi. Så skriver jag math. Trodde jag att jag kunde skriva, men fick inte det. Så, math.sin och så hade vi math.pi. Ja, det blev inte heller 0. Det blev bara nästan 0. Ni vet att e upphöjt till minus 16 i sån här vetenskaplig notation som man säger, exponentnotation, betyder 10 upp till minus 16. Så 1,22 gånger 10 upp till minus 16, det är 0, en massa nollor och sen 1, 2, 2 och så vidare. Felet där är också att det är avrundat för att math.pi är inte heller exakt pi, det är bara nästan. Och resultatet från sinusfunktionen kanske också inte är exakt vad det borde bli utan det kan också bli lite avrundat. Det vill säga, när man jobbar med de här flyttalen som 3,14 och alla de andra vi har sett här utskrivna nu med decimalpunkt,
När man jobbar med dem så får man vara beredd på att det är ändlig precision, så att det kan bli lite avrundningsfel i slutet. Så att även om math.py här har fler siffror än vad jag kommer ihåg i huvudet på pi, så det är inte exakt, så att man får vara beredd på att det blir lite fel. Och det kan det bli i andra sammanhang också. Skriver jag en tredjedel till exempel, så ja, det blir inte exakt en tredjedel, utan det kan bli lite fel på slutet där. Jo, vad ska vi säga? Det var några frågor här som jag ska på. Och om man missar alla första föreläsningen, ja. Hur vet man vad det är man ska importera? Jo, det får man lära sig, till exempel att mattepaketet inte finns automatiskt. Så det måste man lära sig vad det är man behöver importera. Och varför måste man överhuvudtaget importera det? Ja, det är för att det finns en massa namn då, som sin och kos och pi och sånt här, som man kanske vill använda till något annat, antingen i sitt program eller i ett annat paket, en annan modul. Så därför så importerar man modulerna när man behöver dem. Hur vet man om det är inställd på radian eller grad? Ja, det är radianer. Finns det en lista på olika paket som man kan importera? Ja, någonstans kan man nog hitta den. Dels beror det ju på vad som finns i standard Python, som matte och lite liknande saker. Och om man har ytterligare grejer som man har laddat ner till datorn. Till exempel kommer vi senare labbar här att jobba med ett grafikpaket som de som har gjort Python-boken har gjort. För att man på ett enkelt sätt ska kunna rita lite figurer och sånt. Och det är också någonting som man importerar med import. Och tycker jag att det är jobbigt att skriva math.sin och math.py, så kan jag då skriva, istället för import math, så kan jag skriva from math import sin och from math import py. Och då kan jag skriva så här då. Det är en lite annat utseende på from och import, eller ett lite annat utseende på importkommandot, för att importera ett enskilt namn som sin och pi till de namn som är direkt tillgängliga. Så ni ser att så där kan man göra. Och förstås så kan man använda variabler. Om jag lägger 3,14 i variabeln x, så kan jag skriva sinus av x. Eller sinus av 2x. Med 2 gånger x. Och jag kan lägga resultatet i en variabel på det här viset. Och sen titta på vad det blev för något. Så. Det finns en del andra funktioner. Till exempel om jag har en textsträng. Och vill göra om den till lowercase, alltså gemener eller små bokstäver. Så jag kan ju prova att skriva lower s. Nej, det funkar inte, för att då vet den inte vad det är. Utan jag behöver skriva på ett annat sätt. Jag behöver skriva s.lower. Så här. Då så ska jag förklara vad som hände. Men ni ser ju att nu gjorde den om textsträngen till små bokstäver. Så hejsan. Med stor tå blir hejsan med lite tå. Och vad är det här för någonting då? Jo, det är ju egentligen samma sak som att man skriver lower s. Det vill säga, jag anropar funktionen lower. Men jag skickar innehållet i textsträngen s till den. Men om jag har flera olika funktioner som heter lower. Låt oss säga en som jobbar på textsträngar och gör om till gemener. Och en annan som kör ner hissen till bottenvåningen, och en tredje som sänker sköldarna på Enterprise, rymdskeppet. Ja, hur vet man vilken det är? Jo, då finns det en notation här, det vill säga ett skrivsätt.
där man skriver vad är det för sak jag ska jobba med? Vad heter funktionen som jag vill göra med den? Och då skriver man s.cloud. Och sen parenteserna på slutet, det är precis som med input, att den talar om att jag faktiskt ska utföra det här. Om jag bara skriver s.lower, då får man så att säga själva funktionen. Built-in method, lower of string object, det vill säga det här är en metod, ett annat namn för en funktion. Då har jag liksom bara själva program, en referens till själva programsnutten. Om man verkligen vill utföra det så måste man sätta parenteser efteråt på det här viset. Om vi tittar på strängfunktioner här så jag kan ju faktiskt göra på det här viset. Hejsan. Punkt lower. Och vad hände här för någonting? Jo, nu var det ju inte en variabel som jag hade här uppe då, utan jag tog själva strängen direkt och skrev punkt lower. Så att den här notationen funkar direkt på strängen. För att egentligen det som händer här uppe är att vi har variabeln s. Python tittar på vad är det som finns i s. Jo, det är en textsträng, nämligen hejsan. Och så gör den lower på den. Här så har vi ingen variabel, men vi har textsträngen direkt. Och så tar vi och lower på den så blir det hejsan här med lite tå. Så man kan skriva på det här viset. Och det finns lite andra strängfunktioner. Vi kan till exempel göra hejhop punkt upper. Ja, då blev alltihop stora bokstäver. Och sen så kan jag skriva hejhop alla glada. Och så kan jag göra split på den. Och split kan man ju gissa vad den gör för någonting. Jo, den delar upp i ord. Och det här är ett nytt, någon ny sak som vi inte har sett förut, de här klamrarna. Det är en lista eller array av saker. Det vill säga, vi har inte en textsträng utan vi har en hel massa textsträngar på rad. Vad händer om jag gör nästan samma sak? Och jag kan kopiera med Ctrl-C och Ctrl-V som vanligt här. Om jag har lite extra sådana här. Och nej, den gjorde fortfarande likadant. Det vill säga, om jag har flera blanktecken och gör split så gör den inte någon sorts tomma strängar för att det var flera blanktecken. Och en sak som man kan göra är att man kan skicka med ett argument här. Jag kan dela strängen inte vid blanktecken utan vid bokstaven A på det här viset. Då ser ni att då delar den upp på det A:et. Och det A:et, och det A:et, och det A:et. Så resultatet blir, ja, som ni ser här. Strängen uppdelad inte vid, i ord, inte vid blanktecken, utan vid A. Nästa sak som vi ska göra med funktioner är att börja skriva egna funktioner. Vi ska göra det mer nästa gång, men låt mig bara precis innan vi slutar visa hur man gör väldigt kort. Om jag vill ha en funktion, den ska heta gurka till exempel, så skriver jag def gurka, kolon, eller parenteser, kolon, och sen vad den ska göra för någonting. Print. Nej, det var inget snyggt. Hej och print hopp. Def betyder definiera funktion. Det vill säga, jag har talat om för Python att det finns en funktion som heter gurka. Det här är en tom parenteslista, det vill säga det finns, den tar inte emot några parametrar. Och
den skickar jag inte tillbaka någon, men vad den gör för någonting är lite utskrifter. Så nu när jag gör gurka så här, om jag bara skriver gurka, ja, då var det ju så att den talar om att gurka är en funktion. Men ni kommer ihåg de här parenteserna på slutet som talar om att den faktiskt ska göra saken, den faktiskt ska anropa, köra den här funktionen. Ja, då skriver den hejhopp. Och vi kommer att prata mycket mer om funktioner sen. Och vi kommer även att titta på andra sätt att gruppera ihop satser. Ni ser att om ni har hållit på med programmering av en del andra språk, så grupperar man ihop saker med antingen att man skriver klamrar runt eller att man skriver begin och end. I Python så är det man kallar indentering, hur långt raderna är inskjutna, som bestämmer vad som hör ihop. Och då ser man då att de här två printsatserna, ja, de finns i, de hör ihop och finns inuti funktionen gurka. Men vi kommer att prata mer om funktionen nästa gång, och vi kommer även att skriva lite loopar och villkorssatser. Det hade jag egentligen tänkt att hinna med idag, men vi hade inte riktigt det. Så det får vi göra nästa gång. Är det några avslutande frågor innan jag avslutar dagens begivenheter? Ingen som har några frågor? Glasklart, ja, kanske. Jag vill ju gärna tro att det är glasklart. Men vad finns det för skillnad på Python och andra programmeringsspråk som C++ och Java? Ja, en stor skillnad mellan Python och till exempel C++ och Java är att det är mycket lättare att komma igång med Python. Om jag skriver, jag ska göra någonting enkelt som att räkna ut 2 plus 2. Och i Python så är det bara att skriva 2 plus 2. Ska jag göra det i Java så måste jag börja med att skriva klass och sen ett namn och sen en vänsterklammer och sen public static void main, parentes, slutparentes, vänsterklammer, system.out.println, parentes, 2 plus, ja, det blir ganska mycket för att överhuvudtaget komma igång med sitt program i C++ och Java, och C++ är ännu värre än Java, så att Python är mycket lättare att komma igång med. Det är den största skillnaden. Sen brukar också många andra programmeringsspråk kompileras, det vill säga översättas till maskinkod som processorn kan köra direkt. Och då kan programmen gå snabbare sen när man kör dem. Till exempel C++ kanske är 10 gånger snabbare eller något sånt än Python. Men för det mesta de program man gör, 2 plus 2, liksom räkna ut det, det tar ju en miljondel sekund eller någonting. Så att om det tar en miljondel sekund eller 10 miljondel sekund spelar inte så stor roll. Andra frågor? Då säger vi tack för idag, och vi ses i alla fall en av grupperna imorgon i T004. Okej, slut för idag.